Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I tidigare säsong har vi gått igenom vilka konkreta uppgifter som mycket viktiga personer har lämnat i samband med utredningen kring mordet på Olof Palme den 28 februari 1986. Vi har lyft fram mycket viktiga detaljer från en utfryst poliskommissarie som helt omkullkastar den officiella sanningen kring mordet. Vi har rätt ut hur de viktiga tiderna som samma poliskommissarie har uppgivit har stämt hela vägen. Vi har förklarat alla märkliga uppgifter om poliser som sätts på alla möjliga ställen under kvällen. Vi har förklarat vad som hänt uppe på åsen. Vi har förklarat varför vanliga poliser aldrig fick vara delaktiga i jakten på mördaren. Vi har förklarat precis vad det förväxlade och flyende vittnet Engström hade för sig på mordkvällen och att det var just han som stoppade poliskommissarie Gösta Söderström på Kungsgatan på väg tillbaka till mordplatsen för att lämna sina uppgifter om mordet. Vi har förklarat varför han inte gjorde det och valde en helt annan väg än vad den officiella sanningen uppgivit. Vi har förklarat precis hur märkligheterna i Bibeln i fallet, inuti labyrinten, hänger ihop med allt märkligt som hände under mordkvällen och natten. Vi har förklarat att det var en topphemlig Stay-Behind-övning som pågick samtidigt som mordet skedde och att det var den som absolut inte fick bli känd på grund av att det officiellt neutrala Sverige redan hade ett 30-årigt avtal med USA och NATO och en lika långtgående uppbyggd hemlig organisation som skulle agera motståndsrörelse i händelse av attack från ryssarna. Vi har redogjort för det extremt svåra säkerhetspolitiska läge detta medförde och att det därför togs ett beslut, rimligen från NATO själva, att i första hand städa bort övningen, men också att i samband med detta isolerade mord på Olof Palme som person även låta gärningsmännen löpa för att undvika större konflikter mellan nationer. Vi har även styrkt alla uppgifter om att Sverige, i princip, redan var den 17:e medlemmen i NATO vid tiden för mordet, genom den fantastiska boken Den dolda alliansen, samma bok som höga socialdemokrater uttalade sig om, att undersöka neutralitetspolitiken var nationell masochism och ogrundat självplågeri och att neutralitetspolitiken var utsatt för förtal. Vi har redan i detalj beskrivit hur detta skedde under mordnatten, att rikslarmet oförklarligen blev fördröjt och att både Statsradion och Statstelevisionen passande hade tekniska och organisatoriska problem och att det bara timmar efter mordet påbörjades det allra första utpekandet av den första oskyldiga syndabocken, den galna österrikaren Walter Kirisits, som bara kom undan med blotta förskräckelsen, som Holmér själv uttryckte det i sin bok efter mordet.
Vi har mycket detaljerat avslöjat att Mårten Palmes märkligt påkomna förhör under mordnatten genom att granska utsagorna från de inblandade i förhöret och avslöjat att beskrivningen av händelseförloppet i hur detta vittnesförhör antecknades ner visar att det aldrig har hänt. Det var Palmeskenutredningen som själva efter några timmar valde att använda Mårtens påhittade uppgifter om en efterföljande man för att kunna peka ut den första oskyldiga syndabocken. Uppgifter som helt emotsägs av det mycket mer trovärdiga vittnet Pia Engström, som hela vägen upp i rättegångarna var säker på att ingen följde efter paret Palme. Vi har redovisat otroligt många viktiga uppgifter som den outtröttliga journalisten Lars Borgnäs har bidragit med genom åren, som att vittnen utanför Grand redogjort för en trolig Stay-Behind-händelse i samband med övningen, som när ett av vittnena försökte berätta mer om det, blev hotad av en åklagare från Palmeskenutredningen. Vi har redovisat att Statstelevisionen var direkt delaktig i mörkläggningen genom att i första tv-sändningen förminska uppgifterna från de vittnen som just angav det riktiga i att de tolkade att det var 2 män i mörka rockar som försvann in på Tunnelgatan och att de hade sydländsk utseende. Men vi har redan förklarat att den första av dessa var det förväxlade och flyende vittnet Engström, som var den enda som sprang upp för trapporna. Vi lyfte även fram och tydliggjorde hur anmärkningsvärt dessa uppgifter redan av polisen kunde bedömas som osäkra, bara timmar efter mordet, vilket är ett ytterligare belägg för mörkläggningen. Vi har redogjort för hur Statstelevisionen nyttjades för att locka in vittnen på guldfat till Palmeskenutredningen genom att visa upp bilder på en identifierad polis från mordkvällen i flera olika sammanhang och den man i sotarmössan som var delaktig i övningen på kvällen och som konkret ledde till att vittnet Anki hörde av sig och sedan fick sina vittnesmål kraftigt förvanskade genom att hennes sällskapsuppgifter blev flyttade till en helt annan gata. Vi har redogjort och även tydligt publicerat en bild på mannen som paret träffade utanför Dekorima som var det av Olof Palme själv avtalade korta möte som föranledde mordet. Det var alltså Olof Palmes vän Theo från Kreta, där paret firade många semestrar som var anledningen till att paret gick just den vägen hem, efter bion. Vi har visat upp jämförelsen mellan Theo och skissen, som det fantastiska grannvittnet Birgitta Wennerling ritade efter mordet, som verkligen stämmer överens i många mycket distinkta drag. Birgitta som sedan av Palmeskenutredningen genomskinligt fick titta på 1000-tals bilder för att hon skulle tvätta bort vem det var hon faktiskt såg på mordkvällen. Ett totalt och fullständigt rättsövergrepp, utfört medvetet, av svenska myndigheter. Vi har lyft fram hur Palmeskenutredningen genom åren utnyttjat möjligheten att använda sig av alla identifieringar av poliser på mordkvällen för att vilseleda och peka inåt mot högerorienterade poliser för att flytta fokus från de verkliga gärningsmännen och regimen bakom mordet. Vi har egentligen bara snuddat vid alla rättsövergrepp som begicks i samband med rättegången mot Christer Pettersson, som vi dock framöver kommer att återkomma till eftersom det finns så otroligt många rättsövergrepp som begåtts i samband med hela denna arrangerade rättegången. Men vi har även ringat in slutet på hela utredningen och lyft fram det fantastiska arbetet som Göran Björkdahl gjorde de sista åren för att det svenska folket äntligen skulle få reda på sanningen, genom att ge de inblandade amnesti mot att de berättade om vad som hände. Något som gjorde att åklagaren, när han väl skulle förbereda folket på, helt blev tagen i örat för och fick istället sitta och högläsa ur en fiktiv saga, som en socialdemokratisk politisk författare ägnade 12 år att hitta på, för att kunna peka ut en ny oskyldig syndabock för mordet, innan utredningen lades ner. Detta samtidigt som högt uppsatta och insatta sydafrikanska företrädare förklarade för Björkdahl att regeringarna i Sverige och Sydafrika lagt locket på, för att det inte gynnar nationerna. Vi har lyft fram den absolut viktigaste detaljen i samband med att åklagaren samtalade med Veckans brott, som helt omkullkastar alla påhitt som Gunnar Wall kommer med om att det var Engström som Palmeskenutredningen snackade om då, att åklagarens kommande besked i åtalsfrågan aldrig hade kunnat handla om Engström som inblandad gärningsman. Den erfarna åklagaren hade såklart full kontroll på att han aldrig hade kunnat åtala en redan då avliden person. Hela denna korta sammanfattning leder oss då in på vad nästkommande serie ska handla om.
Nämligen det enda verkliga spåret, Sydafrika. Det är först när man verkligen förstår att mörkläggningen av mordet och vilka som låg bakom egentligen bara överskuggas av ett mycket viktigare säkerhetspolitiskt beslut som man faktiskt kan ha en möjlighet att ta till sig av alla turerna kring spåret. Det är först då man kan förstå precis hur uppgifter har förvanskats, förminskats och förskjutits under alla år. Det är här vi kommer att lägga fokus framöver. Det är nämligen väldigt avslöjande för hur hela mörkläggningen fungerat. Därför har också en del av tidigare säsong på kanalen handlat om att belysa och folkbilda kring detta mönster för att man själv mycket enklare ska kunna ta till sig av beläggen. Det är först när man verkligen förstår på vilket sätt som mörkläggningen skett som man kan väga in allt detta, även som belägg. Det är här som det visar sig hur både Palme-skenutredningens agerande och de idag aktiva mörkläggarna agerar. Samma tydliga parallella mönster som även underlättar utredandet och ger ytterligare belägg att arbeta vidare med. Det är även här som materialet på kanalen utformats provocerande bara för att väcka folk, för att man ska förstå och ta till sig, utan allt för många förutfattade meningar, som självklart efter 37 år består av både det ena och det andra, med alla villospår och desinformerande nyheter som vi hjärntvättats med. Ambitionen från min sida har varit att få med mig så många som möjligt in i den här säsongen, för att så många som möjligt kan vara delaktiga i ljusläggningen av mordet och Palme-skenutredningen. Det har såklart även funnits en ambition att lyfta kunskapen inom allt detta för att även få konstruktiv kritik och granskning mot mina egna uppgifter för att mitt material ska bli bättre och utvecklas ännu mer. Visst kan vi gå igenom hela bakgrunden till Sydafrika och den konflikt som funnits där nere runt apartheidsystemet, men jag tror att de flesta insatta har koll på den övergripande bakgrunden. Yngre, som inte har det, får googla lite. När vi väl går igenom olika detaljer som har anknytning till Palmemordet kommer säkerligen fler historiska kopplingar vävas in. Vi har redan tagit upp många av de inblandade i just Olof Palmes kopplingar till Sydafrika och hoppas att ni kan se tidigare avsnitt om ni vill återknyta bekantskapen med diplomaten Birgitta Karlström Dorf, Per Westberg, Mary Gray eller Göran Björkdal. Den absolut viktigaste utgångspunkten för att verkligen vara mottaglig för att förstå bakgrunden till mordet på Olof Palme är att förstå att det fanns ett mycket viktigare skäl att städa bort den topphemliga Stay-Behind-övningen i första hand. På grund av det mycket farliga säkerhetspolitiska läget som rådde vid tiden för mordet under kalla krigets dagar. Då Sverige, i hemlighet, redan var NATOs 17:e medlem, men officiellt skulle ha en neutral hållning för att spela ett högt dubbelspel i världspolitiken och vapenhandeln. Både vara kompisar med ryssarna och USA. När man väl kan hålla de två tankarna i huvudet går det egentligen mycket enkelt att förstå att när en nyfiken norrländsk dokumentärfilmare 1994 åker ner till Sydafrika och ställer nyfikna frågor så kommer han i kontakt med personer som vet allt om vad som hände på Sveavägen på mordnatten. Det är därför som uppmaningen i detta första avsnitt handlar om att verkligen titta på det avsnittet som sändes på TV4 i Kalla fakta och som helt kretsar kring Boris resor ner till Sydafrika och hans material. Själva planeringen av mordet, vilka som verkligen var inblandade, framkommer nämligen i detta program. Så enkelt är verkligen mordet på Olof Palme. Det har legat ute på nätet under många år. Förmodligen sitter en stor grupp av mörkläggare och skålar och skrattar åt att folket inte ens förstår när sanningen ligger där framför dem. Vi ska försöka ändra på det nu genom att verkligen redovisa hur Palme-skenutredningen hanterade hela denna situation som hade sin kulmen runt 1996, när det bara i förbifarten nämndes hur Olof Palmes öde gick till mötes när den sydafrikanska regimen genomförde mordet. Eftersom jag inte vill ge några fler möjligheter till mörkläggare att tysta mig genom att ge sig på materialet jag hänvisar till, kommer jag inte spela upp programmet i denna video.
Men jag uppmanar alla att gilla de som tillhandahåller detta program. Men för att ni verkligen ska ta in det som är extremt viktigt i programmet med koppling till Palmemordet kommer jag även läsa upp det här. Det handlar alltså om att det 10 år efter mordet, med en massa andra spår och när allt fokus officiellt har flyttats till den ensamma gärningsmannen. Men när det gäller Sydafrika och agenterna fanns alltså redan informationen i Palmeskenutredningen. Det är alltså Boris uppgifter som han samlade in nere i Sydafrika som han plikttroget informerade Palmeskenutredningen om redan hösten 1994, men ingenting hände efter det. Det är alltså det materialet som spelas upp i programmet, som redan i programmet är 2 år gammalt, som handlar både om hur regimen hanterade sina offer, men även den delen som handlar om mordet på Olof Palme, som Boris redan 1994 lämnade till Palmeskenutredningen. Man får i programmet verkligen se hur Boris skriver sin rapport om de personer som han namnger och som till och med pekar ut de personer som ligger bakom mordet. Boris uppger att han träffar och äter lunch med Ölvebro efter det, men att Ölvebro knappt ställer några frågor och verkar helt ointresserad. Här kan det verkligen vara viktigt att stoppa och fundera på Boris helt legitima reaktion. Boris har träffat personer i Sydafrika som direkt pekar ut personer med namn för att vara inblandade i mordet, och Ölvebro är inte ens intresserad. Förstår ni inte att det här verkligen säger någonting? Skulle inte en spaningsledare som verkligen ville lösa mordet visa mer intresse? Det är ett mycket tydligt belägg för att de absolut inte ville ta i Sydafrika, eftersom det redan var bortstädat och skulle så förbli. Det här är alltså innan allt händer 1996, när de Kock berättar om mordet. Sedan visas inslaget med Dirk Coetz, där det absolut inte råder någon tveksamhet om vad som hänt Olof Palme eller vilka som ligger bakom. Han vet att motivet bakom mordet handlar om att Olof Palme stöttade motståndet mot den sydafrikanska regimen. Dirk redovisar sedan mycket trovärdigt för många av de fruktansvärda händelserna och namnger även de Kock som genomförde en riktig grymhet. Att detta är trovärdigt råder det inget tvivel om, då de Kock senare fick 212 års fängelse för sina brott. Tillsammans med smeknamnet Primeval. Självklart är det även intressant att få en inblick i hur grymma tortyrmetoder som regimen använde sig av, vilket i alla fall vittnar om att Boris har gått in för att verkligen förstå. Boris har ju till och med provat att sitta i den fruktansvärt grymma helikoptern som verkligen vittnar om en otrolig hängivenhet i sitt dokumentärfilmande. Även Dirks beskrivningar av hur ovanligt det var, om de inte utförde misshandel och tortyr, vittnar om hur grymt regimen hanterade sina motståndare. Sedan kommer verkligen det viktiga i att beskriva Boris Erssons arbetssätt. Han frågade bara de som blivit drabbade om fler drabbade, och sedan vågade han fråga om vilka det var som låg bakom de fruktansvärda övergreppen. Sakta men säkert närmade han sig representanter från regimen, bland annat Dirk Coetz, som verkligen förklarade hur trängda regimen var i att vara den sista utposten längst ner i Afrika. Självklart förstår man att för denna minoritet handlade det om ett krig i att försvara sig och fortfarande kunna kontrollera den tidigare koloniala regimens system. Tänk på att Dirk även erkänner att han själv var en del av det. Han försöker inte skylla ifrån sig på andra. Det är en mycket viktig skillnad när det gäller bedömningen av hans egna trovärdighet. Även det som Craig Williamson berättar om är otroligt viktigt, eftersom han urskuldar sig genom att beskriva sig själv som en soldat i den sydafrikanska regimens namn. Det är en av de vanliga självmotiverande faktorerna som en person kan ha, bara för att kunna motivera avskyvärda handlingar och även kunna leva med dem efteråt. Han säger också att de militära operationerna var sanktionerade av regimen, vilket helt enkelt innebär att de var förankrade högre upp i regimen. Bara för att han själv ska slippa ta ansvar för att ha beslutat det, och bara vara en beordrad soldat i kriget. Nu kommer vi framöver se hur stor del Craig egentligen hade i planeringen och utförandet,
Men att det var sanktionerat hela vägen upp. När det gäller mordet på Olof Palme råder det ingen tvekan om. Olof var ju redan utsedd till fiende till staten, Sydafrika. Intressant är även inblicken i hur hierarkin fungerade, i vem som skulle veta vad, bara för att skydda personer högre upp i organisationen, vilket jag med min icke-militära bakgrund i alla fall tolkar som att det låter väldigt krigsaktigt och militärt. Vidare kommer den viktiga delen, som skedde på hösten 1994, när Dirk Coetze tog med sig Boris till Daisy Farm. Boris fick alltså följa med till platsen där mordet på Olof Palme började planeras. Dirk berättar till och med väldigt insiktsfullt och kunnigt var pengarna till huset kommer ifrån. Det är just de pengar som Craig har stulit, när han tidigare har infiltrerat den svenska IUF-organisationen. Ännu en gång berättar Dirk hur han själv har varit med och byggt huset. Det är alltså inte uppgifter han hört, rykten, skvaller. Det är direkt från en mycket trovärdig källa själv. Sådana här självupplevda detaljer går bara inte att vifta bort. Det var i ett av rummet som internationella terroristaktiviteter planerades av sydafrikanska agenter. Sedan får man till och med höra Craig själv skryta om hur lätt det var att komma åt pengarna, och en mycket viktig reflektion är att han ler åt det. Det är omöjligt att undgå att se hur stolt och nöjd han är över vad han gjorde. Det här är en mycket viktig detalj, eftersom vi kommer att framöver återkomma till det flera gånger, i hur han reagerar på händelser som innebär att han har lurat till sig, eller lurat personer. Craig får helt enkelt en kick av att vara den superspionen han är. Det är rimligen därför han lyckas med det han gör, och fortfarande överlevt det mesta. Vi får också ett kort klipp över en av Boris anteckningsböcker, vilket är en mycket viktig information. Det är nämligen dessa anteckningar som ligger till grund för det långa förhör som Boris har med polisen under 1996, där de flesta av Boris anteckningar gås igenom. Det är dessa, vi tidigare bara skrapat på ytan, finns otroligt viktiga detaljer som bara den som vet vad som hände på Sveavägen på mordkvällen kan veta om. Helt avgörande är dock att Dirk Coetze uppmanar Boris till att fråga Craig om mordet på Olof Palme, eftersom Dirk kan alltså skaffa fram flera vittnen som har information att dela med sig av. Det finns ingen som helst tvekan i Dirks påståenden. Han menar verkligen att den sydafrikanska säkerhetspolisen var inblandad i mordet på Olof Palme. När Boris frågar om bevis, så nämner Dirk en person som genomförde hemliga uppdrag med Craig redan från 1984. Även om Boris 1996 inte vill gå in på det här, så är det Ryan Stander som är uppgiftslämnaren som Boris har träffat. Även om Boris i programmet inte vill specificera mer om det ekonomiska, så har Ryan till och med dokumentation på hur mycket yrkesmördaren Anthony White fick betalt och vilket konto som pengarna fördes över till. Det är belägg och detaljer som inte går att snacka bort. Även Dekok nämns för att han inte är uppgiftslämnaren, men det är uppenbart att han har samma information. Men det blir uppenbart att skytten i denna operation bara är en yrkesmördare som ska skjuta skotten. Den stora planeringen av mordet står Craig för. Det är såklart därför Dekok, bara under rättegången 1996, nämner Craig, därför att skytten i princip kunde ha varit vem som helst som gjorde det för pengar. Han behövde bara ställa sig vid Dekorima-avfasningen när paret Palme och Theo kommer gående och invänta det avtalade och planerade mötets avslutning, och då kliva fram och utföra sitt smutsiga jobb som en iskall slaktare, som vittnet Morelius ungefär uttryckte det. Intressant blir sedan Craigs lögner om att han inte skulle ha varit inblandad. Hans bortviftande argument om att alla som var emot apartheid i så fall skulle dö faller helt på sin orimlighet. Olof Palme var inte bara emot, han var i allra högsta grad aktiv med otroligt stora summor av pengar till motståndsrörelserna, och det var Olof Palme som menade dessa för att bli ett ännu svårare motstånd mot regimen. Men det var också Olof som uppmanade hela världen att bojkotta den sydafrikanska regimen ekonomiskt.
Den utsatta utposten längst ner i Afrika som verkligen slogs för att fortsätta att styra. Det finns absolut ingen rimlighet i att jämföra Olof Palmes arbete mot regimen med någon annan på jorden. Det var inte heller många andra som var utsedd till fiende av staten, som Olof var. Att inte ens erkänna att människor blev mördade för att de var emot apartheid måste helt falla i de tidigare beskrivningarna om vad de gjorde med motståndare mot regimen. Inte heller det stämmer med övriga beskrivningar. Det är uppenbart att Craig ljuger rakt upp och ner, och det ser till och med ut som han njuter av det. Självklart är Boris så ödmjuk så han inte själv vill värdera informationen han tagit del av, vilket verkligen vittnar om att han försöker ha en objektiv och kritisk hållning till allt han samlat in. Men precis som Boris säger själv, det är så pass detaljerade och konkreta uppgifter att det bara måste kontrolleras. Sedan nämns även den som skulle ha hållit i vapnet. Här är det otroligt viktigt att lyssna på detaljerna. Bertil Vedin är nämligen bara utpekad i media. Han nämns inte ens av alla de personer som Boris har pratat med nere i Sydafrika. Har man läst Boris stora förhör, så har till och med Boris frågat om just Bertil Vedin och fått ett nekande svar. Det är alltså inte så att någon bara glömt nämna honom. Det är såklart den andra personen det handlar om, och har handlat om hela tiden. Det är en ökänd mördare, vilket stämmer mycket bra med vittnet Morelius uppgifter från mordkvällen. Han är mycket nära Craig, vilket rimligen är mycket viktigt i detta läge, när man förmodligen bara får en enda möjlighet att genomföra ett sådant dåd. Anthony är både lik vittnet från smala gränsteckning och fantombild, men framförallt har han varit synlig i Säpos lokaler dagarna efter mordet. Av ett Säpo-anställt vittne. Det råder alltså ingen tvekan om vem som höll i vapnet på Sveavägen. Sedan ser vi även hur Boris även kontaktar justitieministern i Sydafrika för att delge sina uppgifter, så att även han kan vidta åtgärder för att skydda Ryan Stander från att Craig och andra ska ge sig på honom för vad han håller på att berätta om. Självklart framkommer det att Ryan även vill ha amnesti för saker som han bidragit med i regimens tjänst. Men som ni kommer att märka är det precis denna del som de hindrar för att hålla tyst på Ryan. Det är därför som Ölvebro istället smutskastar honom som informationssvindlare. Intressant blir det även att Palmeskenutredningen äntligen hör av sig till Boris för att höra honom om uppgifterna som han alltså lämnade 2 år innan Dacock nämner det, bara i förbifarten, i Sydafrika. Hur avslöjande är inte allt detta att de verkligen inte ville ta i Sydafrikaspåret, ens med tång. Sedan sitter juristen och journalisten Alcala och har såklart helt rimliga synpunkter på allt detta, och att Craig Williamson var nämnd redan tidigt i utredningen, från säkra källor, samtidigt som en av de första inblandade mörkläggarna, som skötte kontakten med NATO-högkvarteret i Wiesbaden, Ingemar Krusell, sitter och svamlar om hur svårt det är att åka ner till Sydafrika. Boris har ju precis förklarat att justitieministern i Sydafrika är fullt på det klara med vad allt det här handlar om, och bara väntar på att svenska myndigheter ska komma ner, om de hade velat. Hoppas verkligen att ni förstår att Göran Björkdals inspelade Locket på mellan regeringarna i Sverige och Sydafrika i Stokklassas serie handlar om exakt samma sak som redan hände 1994 till 1996. Stanna gärna upp en stund efteråt och reflektera över vad du har sett. De första 15 minuterna redogör alltså precis för vilka som ligger bakom de mest centrala delarna i vad som hände på Sveavägen den 28 februari 1986. Så enkelt är det. Låt allt detta verkligen sjunka in. Dokumentärfilmaren Boris åkte ner till Sydafrika, ställde frågor till offer och deras förövare, som efter regimens fall ville berätta saker. Det är verkligen så enkelt. Craig planerade, Anthony sköt. Detta program finns idag på 2 ställen på YouTube, och som legat där i 11, respektive 10 år. Tillsammans har de visats 30 000 gånger. Det är ingenting i jämförelse med annat skräp som producerats under samma tid. Försök förstå hur mycket annan irrelevant och vilseledande information du tagit del av sedan dess.
Det är alltså ännu helt ny oskyldig syndabock som har skrapats fram och smutskastats under denna tid, som fick bli den sista utpekade oskyldiga syndabocken i samband med att utredningen lades ner. Förstår ni nu att den enda möjligheten som politikerna och myndigheterna har haft för att fortsätta mörklägga mordet och den samtidiga Stay-Behind-övningen, nu när sanningen har funnits framme så länge, är att desinformera, vilseleda, blanda upp denna information och fortsätta dölja kopplingen via Kreta. Det är därför som WK, VG, CP, Cirka, C, Polisspåret, Vägsaltsvillospåret, 30 sekunder, Ynglingen, Agenten, Palmeutredningen, kontakter med olika hemliga källor bara är tröttsamma och tids- och energikrävande villospår. När väl sanningen finns framme är det bara desinformation som kan påverka människor. Jag ska göra det enkelt för dig i vidare följande av denna kanal. Om du inte bara enkelt förstår hur trovärdig, tillförlitlig, seriös, ödmjuk, noggrann och välgjord denna insats är från Boris, så tror jag du har grundläggande utmaningar att förstå människor och värdera en mycket trovärdig utsaga från en person. Självklart är det något man kan skaffa sig mer kunskaper om, träna och bli bättre på, men en helt normal dos av magkänsla för denna norrländska dokumentärfilmare räcker i detta fall otroligt långt. Skulle du av någon som helst anledning försöka hitta på anledningar som gör att Boris bakomliggande motiv grusas, så har du fel. Det finns ingenting i hans material som tyder på några som helst andra avsikter. Visst har både jag och alla andra påverkats enormt av ett okritiskt och onormalt högt förtroende för svenska myndigheter och att Palmeskenutredningen efter detta låtsades göra något åt det, och att vi sedan fick en massa bortförklaringar, tillrättalagda vittnesförhör och villospår som blandades upp med det som framkommer i programmet. Men om du bara värderar programmets inledande 15 minuter tillsammans med Boris andra viktiga dokument i utredningen, kommer du förstå hur otroligt verklighetsförankrat allt detta är. Jag menar helt enkelt, kan du inte överväga att tro på det här som den enkla förklaringen bakom själva mordet på Olof Palme och vilka som ligger bakom, så behöver du faktiskt inte ens följa den här kanalen mer. Vill du inte, oavsett skäl, att ta till dig detta, så är det bättre att följa andra YouTube-kanaler. Väljer du den sjuka teatermordsteorin framför Boris rapport, tycker jag faktiskt synd om dig. Den här delen kommer aldrig att förändras eller att utvecklas, av det enkla skälet att det är vad som har hänt. Kom ihåg, Boris åkte bara ner till Sydafrika utan att veta om detaljer kring mordet på Olof Palme, förutom det i media, och kom hem med dessa fantastiska belägg. I det här läget spelar det absolut ingen roll om det finns bilder på en avliden Olof, om det var rätt kulor, rätt vapen, om paret Palme hade planerat biobesöket eller inte. Alla dessa övriga detaljer kommer vi till framöver, när vi väl förstår vilka som verkligen ligger bakom mordet. Här handlar det om att det är före detta sydafrikanska agenter som berättar vad kollegor till dem gjorde i Sverige på mordkvällen. Så enkelt är det. Är du beredd på att acceptera denna sanning, i alla fall för en stund, utan att blanda upp detta med andra vilseledande kanaler, medan du tar till dig av allt annat som kommer här, så kommer du få svar på många av dina frågor du haft under åren, i den helhet som vi kommer att redovisa. Självklart finns det detaljer som fortfarande hänger i luften, självklart finns felaktiga antaganden, förvanskningar i material, men att Craig är hjärnan bakom mordet, Anthony White höll i vapnet och avlossade skotten, och att kopplingen till reklampelaren utanför Dekorima precis före den iskalla avrättningen går via Theo från Kreta, kommer aldrig att ändras. Ta verkligen in detta, så kommer de flesta andra pusselbitar falla på plats, och som bonus kommer du få en möjlig och rimlig förklaring till många av de våldsamma problem vi ser i Sverige idag på grund av allt detta.
Den som tror att ett land kan leva med effekten av denna mörkläggning utan att det verkligen kommer att skaka landet i grunden, som en viss spaningsledare uttryckte det, den tror jag inte riktigt förstår hur människor och världen hänger ihop. För den personen kan sanningen bli ett mycket tufft uppvaknande framöver. Även för det kan vi varna redan nu.